Okej, lag A på den här sidan. Och lag B ställer er här då. Vilka är lag B? Vet du vilket lag ni kommer i? Okej, hör upp allihop nu. Hör upp, tjejer, snälla. Idag ska vi bara ägna oss åt teambuilding. Och lära oss att samarbeta här ute i den ljuvliga naturen. Det här är orättvist. Vårt lag har fått alla småbarnen. Vi fick Harry. Mm, Tracy tar hand om honom. Ja, jag kan ta honom. Men han kommer uppehålla oss. Alltså, vi delar upp er i två grupper för att det blir lättare att hålla koll på alla då. Det är ingen tävling om du tror det. Vad bra för er. För i så fall skulle ni förlora. Tror du det? Just det! Tror du? Ja, vi skulle vinna. Speaker kommer tillbaka. Är ni klara? Ja! Liam, tack! Nej, jag var på level 9. Inga mobiltelefoner idag. Nu är det du mot naturen. Och det gäller för allihop. Kom här, i med dem. Jag har ingen teckning här ändå också. I med dem, sätt lite fart. Tack så mycket. Vad tror du? I med dem, tack så mycket. Aj! Tackar, tackar, tackar. Okej, båda lagen. Tänk nu på säkerheten och ta det lugnt. Vi vill inte riskera att någon ska bli skadad. För det enda som vi ska lyckas med idag är att kunna samarbeta! Yeah! Yeah! Kom igen nu! Och ta revansch. Är ni med nu då? Då kör vi! Kör hårt! Kom igen! Nej, så får man inte göra. Det där är fusk. Jobba, jobba, jobba. Hjälp laget. Ja! Kom igen. Tommy, stoppa det! Ja, kom igen, kör. Det är bra! Där är ni. Kör! Skynda dig! Det tror jag nog inte. Nej. Ursäkta mig, Elektra. Ingen i laget lämnas bakom. Inte i mitt lag. Bra jobbat allihopa. Ja! Otroligt då blev ingen skadad. Jag vet. Kom här. Hej, ja. Bra jobbat. Gick det bra? Det märkte du väl att det inte gjorde? Okej, okay, jag går och hämtar min ryggsäck. Sådär. Ja, det är snart klart. Det blir en hel dag på campingen för dig då. Då kan ju du koka korven. Nej. Tracy kan ta över. Hon är den enda andra, vad ska man säga, vuxna. Johnny, du knuffar om kull dem i bajset. Toby! Okej, okej! Det stinker! Toby, va? Lyssna nu allesammans. Lag B har en ny ledare, Tracy. Åh! Oh. Är du okej? Okay? Ja. Men skojar du eller? Jag kan vara lagledare. Nej, det går inte. Det måste vara en vuxen. Men hon är fullständigt värdelös. Oh. Lag B, jag heter Tracy och jag är lagledare idag. Okej, det är dags att börja dagens huvudaktivitet. Den stora 5K-utmaningen! Ja! Vänta lite, vadå K? Är det... Ja, K som i kilometer. Va? Ja, ja. Oh. Varje lag har en egen rutt och ni ska följa vissa landmärken och svara på några enkla frågor om naturen här. Vilken min? Orolig eller? Ha, vi kommer tillbaka för er, garanterat. Mm-hmm. Okej, det räcker. Ni två går och tvättar av er genast. Jag hörs att bajslera ska vara bra för hyn.
Kolla ordentligt. Kolla efter så ni har allting med er nu. Varför är den så tung? Jag packar nästan ingenting. Okej, lag B, lyssna nu. Hon är bra. Snälla, jag försöker prata med er nu. Kom hit, tjejer. Hör upp, snälla. Tack så hemskt mycket. Okej, titta på kartan. Kan ni se här? Okej, här. Finns en rutt och några kontroller utmärkta som jag pratar om. Det är där era frågor om omgivningen finns, okej? Okay? Och för att göra det ännu enklare har jag skrivit ut en hel lista med anvisningar här. Och om ni följer dem så kan ni inte gå fel. Tror du? Tack, Mike. Varsågoda. Här. Tack så mycket. Ta de här. Lycka till. Här, ta den här. Ska det bli kul, tror du? Jeff längtar efter allt vi ska göra idag. Gör han? Ibland träffar han sina kompisar i skogen. Kan man få gå i förväg och slippa vänta på Harry? Det är en samarbetsövning, så rubriken innehåller svaret. Ja, men hur ska vi kunna vinna då? Hur många gånger alltså? Det handlar inte om att vinna. Nej, okej. Okay. Får jag kolla vad du förväntas leda oss då? Visst. Men kom ihåg att lämna tillbaka den, okej? Okay? Ja. Ska du ha kompassen också? Varför inte? Vi går bort till Mike. Vad sa du, Elektra? Vill vi vinna, eller? Ja, ja, vi ska äga, eller hur? Och jag har en plan. Lita på mig. När läget blir rätt, backa ni mig, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Jaha, okay. Är alla klara? Ja. Har ni ett check? Ja. Har ni vatten? Ja. Har ni kartan? Ja. Bra, då går vi iväg. Framåt marsch! Kom nu! Igen, nu går vi. Så mycket. Ja, men ärligt, det här är löjligt. Jag går före. Kom hörni, håll er inom synhåll. Det står följ stigen till råttgrinden. Råttgrinden? Ja, det står så. Ja, vi går och kollar här. Alltså, okej. Sen ska vi... En sån här dag saknar man ingenting. Jo, tv och piano och böcker. Nej. Jag menar liksom att det är härligt här. Det är inga människor här. Det är det som är grejen. Vad är det där på min sko? Det är djurbajs. Fårbajs antagligen. Fullständigt ofarligt. Den första kontrollen borde finnas här någonstans. Ja, där är det. Ja, just det. Okej, läs den. Nämn tre djur som finns på en gård. Ja, Liam. Får vi höra? Kor. Kobebis. Kalv. Hanko. Tjur. Nej, jag tjurar inte. Hur ska vi kunna sånt här? Genom att intressera er för vad som finns ute på landet, ni vet. Sånt som vi äter. Förresten, finns det typ någon kormoj här eller något? Är du säker alltså? Men visst är det kul? Tänker du låta Lily vinna fast hon knuffade dig i kobajset? Och kompisen Johnny som mulade dig med det? Vill du förlora? Glöm det. Jag säger det. Okej, nu behöver vi bara hålla utkik efter en... Här är den. Ja, strålande. Det är en fråga om tre sorters kossor eller något. Okej, vi får väl fundera längs vägen. Och var ska vi? Jag kollar. Konstigt. Vi ska ditåt, står det. Det ser inte ut som en stig. Vi lyssnar på Tracy som är lagledare, okej? Ja, vi går in här då. Måste vi fortsätta? Men alltså, det här ser ju absolut rätt i fötterna. Här ser vi ut. Vi måste sätta mig och vila en stund snart. Ja, vi får se. Okej, vart ska vi nu? Vad visar kompassen? Vart går vi? Hur är Biker där hemma då? Som en stor barnunge oftast. Mm. Och hem liksom, jag vill inte bo i den här röran. Långtråkigt att vara ensam hemma eller? Ja, det är därför jag hänger med Tracy ibland. Ja. Det är därför jag är med idag. Men du då?
Va? Blir det inte långtråkigt att bo ensam? Nej. Kan du tänka dig att bo här ute? Aldrig. Inga affärer. Inga kompisar. Man måste gå 2 mil om man vill köpa chips. På grusvägen. Jag menar, hur pallar folk att bo så här? Ingen aning. De snackar väl med träden. Och äter gräs. Mjölkar kor. Och klipper får. Undrar hur de roar sig. Jag är jättetrött. Det borde komma en till kontroll nu snart. Inse fakta, du har gått vilse med oss. Harry, vi har gått vilse. Är du trött? Vill du gå tillbaka? Du har rätt, vi går tillbaks. Ja, du och Harry? Nej, vi ska gå tillsammans. Nej, hit kartan. Så jag vet vart vi ska, så vi andra kan fortsätta. Tyvärr, nej. Du går tillbaka, vi fortsätter och vinner. Vad är problemet? Det viktiga är inte att vinna. Nej, kan vi inte bara hålla ihop i laget? Det är säkrast så, och jag har ansvaret för oss allihop. Säkrast? Vad skulle kunna hända då? Vi kan fortsätta själva, Tracy. Jag har inga småungar. Åh, jag kom just på svaret på frågan. 3 sorters kor. Envis ko, korkad ko och dum dryg ko. Men visst, om det är det alla vill så går det. Kolla hur långt ni kommer. Men skyll inte på mig om något går fel. Vad väntar ni på? Vill ni hålla handen? Gå då, gå! Kom. Skynda er då! Vänta på mig! Kom då. Varsågod. Säg 3 olika sorters äpplen. Gör det då. Ja, fast... Jag har 9 i alla fall. Ingrid Marie, Amorosa. Du ser verkligen fram emot att vara själv då. Jag längtar. Jag längtade efter att få fosterfamilj, men det är svårare än jag trodde. Ja, men det är väl en helt annan sak. Om man bor ensam så kan man ju välja vem man ska träffa. Man måste inte stå ut med dem man råkar bo med. Tjejer! Kan ni tänka er att delta här? Var är killarna då? Inga affärer. Och matställen. Ingen bio. Nej, man liksom, du ville komma och kolla på korna ikväll. Och hälsa på hönsen. Hörde du något? Vad var det? Jag vet inte, en räv. Vildsvin. Det finns väl inga vildsvin här? Vet inte, kom vi springer. Nej, stopp. Om man flyr anfaller dem. Det bästa är att se dem i ögonen. Det är nog bara en gren som ramlar ner från ett träd eller något. Troligen. Där är den. Måste vi se den i ögonen? Jag säger det. Allt sånt där slipper man i stan. Okej, det är dags. Ja. Hej, vovän. Hur är det, kompis? Är den sjuk, eller? Den har namnskylt. Han heter Buster. Och här är telefonnumret. Åh. Korvar. Var är de? Var är min korv nu då? Nej, det kan inte vara sant, okej. Det är bäst jag går och ser efter vart de tog vägen. Vill du att jag ska följa med dig och kartläsare? Nej, det går fortare om jag är själv. Här har du. Gå ingenstans. Okej? Okay? Ja. Jag ska gå och ta lite mer bilder. Och så var de bara 2. Hon visste inte vad hon skulle säga. Det stämmer som du sa förut. Vi är inga småungar. Det blir flera kilometer kortare om vi går över bron. Det är värsta genvägen. Vi ska äga dem. Jag längtar efter att se Lillis min när de kommer tillbaka. Och vi sitter där helt lugnt. Sitt. Buster, sitt. Ja, duktig vovve. Det är något fel, den bara tutar. Man måste betala. Vadå, i förskott? Thank you.
fram! Johnny! Jeff vill vila nu. Vi stannar här en liten stund då. Jeff kan få åka i min rygga ett tag. Så får det lättare att gå. Oroa dig inte, Tracy. De borde inte ha fått gå. Du hade väl inget val? Det borde vara de som inte hade något val. Men de kommer att klara sig. Hej då, Buster. Vi ses. Liam, Johnny! Vi blir tvungna att... Du, inte ett ord. Gå! Var är den här bron då? Den borde vara här någonstans. Här! Där är bron. Vad gör vi nu då? Ta bort repen bara. Elektra! Där ser ni, det är ingen fara. Gå bara. Carmen, kom nu. Vad var det? Vilket då? Det var någon som skrek. Skynda dig, dra dig upp! Snälla! Dra dig upp bara! Jag är på bordet! Kärle, nej! Snälla, hjälp mig! Hjälp! Inte nu, Harry! Okej. Kan vi försöka vara ett lag? För nu består laget bara av Gus. Nu får vi ihop det här, okej? Var är Safira? Hon skulle gå och fota. Va? Vadå? Safira! Safira! Vad är det? Sluta springa iväg så där, snälla. Nu går vi! Ni två, gå framför mig, så jag kan se er. Ja, ja. Chilla, Mike. Det är ingen tävling, vet du väl? Jag kan inte komma dit nu längre! Det hänger bara på en enda spik, så rör inte! Snälla, hjälp mig! Snälla, hjälp mig! Carmen! Carmen, ta vi gå och hämta repet. Carmen, håll i dig. Det kommer att ordna sig, okej? Okay? Tobbe, kan du göra en ägla? Varför då? Jag gör en ägla på repet. Allt kommer att ordna sig. Här, Tracy. Okej, Tobbe, T, Frank, linda repet runt era armar. Försök att sätta foten genom öglan, Carmen. Och när jag säger till börjar alla dra. Tracy, spiken lossnar! Skynda dig, Carmen! Det går inte! Jora, försök igen! Jag kan inte, spiken lossnar! Jo, dra! Carmen, förlåt mig! Snälla, snälla, förlåt mig!
Var är Harry? Han gick bakom oss förut. Harry! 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 Jeff måste ha ramlat ur. Okej, ni två stanna här med Carmen ifall Harry dyker upp. Toby, vi går tillbaka samma väg. Men vad ska jag göra då? Du har kartan! Försök att komma tillbaka till den här sidan! Om vi inte hittar honom på den här stigen kommer vi tillbaka hit. Ingen går härifrån, okej? Okay? Kom då. Harry! Där! Bra jobbat, Gus! Men nu ska vi ge en annan medlem av laget möjlighet att läsa frågan. Liam? Säg tre sorters bajs. Sluta larva dig! Nämn tre fågelarter. Smörgåsen. Mozart. Kunskapen. Ja. Harry! Harry! Jeff! Harry! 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 Harry, var är du? Harry! Harry! Toby, ser du honom? Nej, jag har inte sett till honom. Jeff! Harry! Harry! Oj. Han är inte där. Inte där heller. Vad ska vi göra? Vi går tillbaka till första kontrollen. Han kanske väntar på oss där. Harry! Jeff! Jag vet inte, Jeff, men jag tycker den ser snäll ut. Hej, Harry. Stå blickstilla. Det är en huggorm. De är giftiga. Kom hit till mig bara. Var inte rädd. Var är Tracy? Hon är ju rädda Carmen. Varför gör inte du det? För att jag räddar dig. Kom hit till mig nu. Var inte rädd. Du gillar inte oss. Vi går för långsamt. Snälla, flytta dig bort från huggormen, Harry. Kom nu. Rädda Jeff! Snälla, rädda Jeff! Harry! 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 Jeff! Tracy! Harry! Oh. Elektra, rädda mig och Jeff från en orm. Usch, förlåt mig. Klarade ni er? Ja. Vi går tillbaks. Kom nu. Såg du en orm? Ja, det var en huggorm. Var en huggorm? Mm-hmm. Sjukt stor. Oj, var den stor. Och den var så här lång och så här tjock och den var jättesnabb. Och den... Vad konstigt. Vadå? Du har inga bilder med människor i. Ja, kolla. Vilken tid det tog. Ni som skulle komma hit före oss. Bra jobbat allihop. Bra dag? Nej, säg inget. God byt så kan ni berätta allt sen till maten. Maten, ja. Ja. Det ser gott ut. Åh, oh. Vem vill? Vill du ha det där? Oh. Okej, skickar du hit en tom tallrik då? Vad gör du, Carmen? Berätta för de andra. Ja. Oh. Varsågod. Okej, ni vet när vi gick ifrån er. Ja, då kom vi fram till en bro. Och jag tror jag var lite för fokuserad på att försöka vinna. Hur som helst, elektrik över bron. Och det var inget problem. Men när jag gick över så trampade jag rakt på en trasig bräda. A time of innocence, a time of confidences. Long ago it must be, I have a photograph. Preserve your memories, they're all that's left you. Jag fattar inte riktigt. Hur kunde ni gå vilse till att börja med? Jag vet inte. Anvisningarna var konstiga på något sätt. De var enkla. Efter första kontrollen sväng vänster och sen... Vänster? Ja. Nej, nej, nej. Du skrev höger här. Vi gick höger. Nej, jag vet att...
Någon måste ha ändrat. För jag vet att jag skrev V som i vänster. Har någon av er saboterat det här avsiktligt? Nej! Men... Det var Elektra. Vad sa du? Hon ville att ni skulle gå vilse och gå tillbaka med Harry. Och det var därför jag nästan dog. Tänker du inte säga någonting? Jag ville faktiskt inte att det skulle bli så. Men du orsakade det! Men du ville ju också vinna Toby med. Det är ingen ursäkt, Elektra. Ni delade in oss i två lag. Varför väntade ni er? Och även om hon tog ledningen, hade ni inte behövt följa henne, eller? Ut! Va? Du är mitt lag. Ingen ska vara utanför. Kom nu. Okej nu då. Är du på plats? Är ni beredda? Beredda? We'll be right back.